De två världsstjärnorna Madonna och Tupac hade under en period ett förhållande. Nu avslöjas anledningen till uppbrottet i ett brev som rapparen skrev när han satt i fängelse. I meddelandet skrev Tupac att han ville avbryta relationen på grund av att Madonna var vit. Något som han var rädd för att fansen skulle reagera negativt på. Samtidigt skrev Tupac att han aldrig menat att såra sin dåvarande flickvän. Brevet till Madonna auktioneras nu ut med ett startpris på 840 000 kronor. Det slutgiltiga priset beräknas dock bli högre än så. Ett annat brev som hiphopstjärnan skrivit har tidigare sålts för 1,4 miljoner.